Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም ሻሎም ግዝ ፈሻምሊን ግዝ ፍሪድ ወረሚር ከም ተወል ጊዜ ንጎንጎን መጽእ ሎም ድማ መስሓውና መጺና ኣለና ወናዊ ኮሚቴ ብሉደ ሳላቲ ብሉደ ሰም ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኮነ ህይወት ቃል አዳሊና ኣለና ወይዶ ፈርቢ ሆቢ ፈር ብረታውገን ሱድ ሎም ዳሊና የዘለና ቃል መጻት ጎይታ ቀረባ ይደብል ወዶገን ሱድ ደር ሄረንስ ኦተር ኮምስት አናራ መጻት ጎይታ ቀረባ ዩ ሄረንስ ኦተር ኮምስት አናራ ናይ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ መጻት ካብተና ሓስቡ ንላዕሊ ኣዝዩ ቀረባ ዩ ወርሃረ ኢየሱስ ክርስቶስ ኦተር ኮምስት አር በልት ናራ እንቦቢ ተንከር ኣይትስምዑ መጻት ጎይታ ጌና ኢኑ ድብልኩም ሰባት lyssna på de personer som säger att Herrens återkomst är det är inte nu. መጻት ጎይታ ኣዝዩ ቀረባ ዩ Den är väldigt nära. ኩሉ ጊዜ ሓንቲ መዓልቲ ብዝሓለፈት መጠን ይቀርብ ከም ዘሎ ኣይትረስዑ Så glöm inte för varje dag som går att vi är väldigt närmare det. መጻት ጎይታ ድማ ንዓና ሓጎስና እዩ Och Herrens återkomst är glädje för oss. ምክንያቱ ናይ ጎይታ መጻት ንዓና ንፍርዲ ይኮነን Och det är för att Herrens återkomst är inte en dom för oss. ንዓና ንሰናይና እዩ För oss är det till glädje. ስለዚህ ክንሕጎስ ኣለና Därför behöver vi glädjas. ምክንያቱ ጎይታ ክወስደና ይኽመጽእ Och det är för att Herren ska komma för att ta oss hem. መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማይ ተሰሎንቄ I första Thessalonikerbrevet ምዕራፍ 4 ካብ 13 kapitel 4 från vers 13. ግና ከኣሕዋቴ ከምቶም ተስፋ ዘይብሎም ካልኦት ምእንቲ ከይተሓዝኑ ብዛዕባ እቶም ደቂሶም ዘለዉ ብዘይ ፍልጠት ክትኮኑ ኣይፈቱኒ ማለት ኢየሱስ ከም ዝሞተን ከም ዝተንስአን ኣሚንና እንተኮይንና ከምኡውን ኣምላኽ ነቶም ብኢየሱስ ዝደቀሱ ምስኡ ከምጽኦም እዩ ንሕና ክሳዕ ምጽኣት ጎይታ ብህይወትና ንጸንሕ ከዓ ነቶም ቅዱሳን ነቶም ዝደቀሱ ከቶ ከም ዘይንቐድሞም እዚ በቓል ጎይታ ንብለኩም ኣሎና ጎይታ ባዕሉ ብናይ ትእዛዝ ጭድርታን ብድምፂ ሊቀ መላእኽትን ብመለኸት ኣምላኽን ካብ ሰማይ ክወርድ እዩ እቶም ብክርስቶስ ዝሞቱውን ቅድም ክትንሱ እዮም ድሕሪ ዝንሕና ብህይወት ጸኒሕና ዘሎና ንመቐባል ጎይታና ኣብ ኣየር ምሳታቶም ሓቢርና ብደበና ክንለዓል ኢና ከምኡውን ንሓዋሩ ምስ ጎይታ ክንነብር ኢና ደጊም በዘን ቃላት እዚኣተን ንሕድሕድኩም ተጻናንዑ Så från vers 13 till vers 18 står det: Bröder, vi vill att ni ska veta hur det blir med dem som har insomnat så att ni inte sörjer som de andra. De som inte har något hopp. Eftersom vi tror att Jesus har dött och uppstått så ska Gud på samma sätt genom Jesus föra fram de insomnade tillsammans med honom. Vi säger er detta enligt ett ord från Herren. Vi som lever och är kvar till Herrens ankomst ska alls inte komma före de insomnade. När en befallning ljuder, en ärkesängel röst och en Guds basun, då ska Herren själv komma ner från himlen. Och det som har dött i Kristus ska uppstå först. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland skyddskyar tillsammans med dem som för att möta Herren i rymden. Och så ska vi alltid vara hos Herren. Trösta därför varandra med dessa ord. ዋው ፍሪኹ ናይ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ መጀመርታ መምጽኡ ናብ ምድሪ ይኮነ Sen Herrens återkomst först, det är inte till jorden. ኣብ ኣይራት ይኽመጽ Han kommer till skyarna. ናይ መምጽኡ ዕላማ ድማ ንዓና ናብኡ ንምጥርናፍ እዩ Och hans agenda när han kommer det är för att samla oss till honom. መጀመርታ በተቀዳማይ መለኸቶም ድሞቱ ሶም ክልዓሉ እዮም Först så kommer de som är redan insomnade ryckas upp. ንሕና ድማ እንደገና ክንለዓል ኢና Och därefter ska vi alla som är levande ryckas upp. ብሓባር ድማ ንጎይታ ክንረኽቦ ኢና Och tillsammans så kommer vi möta Herren. ንሓዋሩ ከዓ ምስኡ ክንከውን ኢና Och vi kommer för alltid vara hos honom. እዚ ነገር እዚ ንክርስቲያናት ጓህ ይኮነን De här sakerna är inte sorg för kristna. እዚ ነገር ንክርስቲያናት ዘፍርሕ ዘንቀጥቅጥ ኣይኮነን Den här nyheten är inte en rädsla och förskräck för ዋይ kristna. ክንፍርሕ ክንቅጥቀጥ እቲ ነፍቅሮ ንጉስና እኳ ይኽመፀና Varför ska vi leva i förskräckelse eller vara rädda? Det är den vi älskar som ska komma. ኣዚና ንሕጎሰሉ መዓልትና እዩ Det är dagen vi är väldigt lyckliga. ምክንያቱ ኣፍቃሪና ጎይታና ይድመጽ ዘሎ Och det är för att vår älskare och vår Herre är på väg. ስለዚ በዘን ቃላት እዚአን ስንሕድሕድኩም ተጻናንዑ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ Och det är därför Guds ord säger: trösta därför varandra med dessa ord. ከምዚ ዝበለ ተስፋ ኣለና ኢልኩም ተጻናንዑ Ja, trösta varandra för att ni har en sån här sorts hopp. ስለዚ እኳ ኢና ከምቶም ተስፎኦም ኣብ ምድሪ ዝገበሩ ንምድራዊ ነገር ጥራሕ ዝነብሩ ከምኦም ኣይንነብርን ኢና Det är därför vi har inte hoppet så som folk som lever här på världen, att de tänker endast på det världsliga. ዝመጽእ ንጉስ ኣለና Vi har en kung som ska komma.
ኢየሱስ ንኽመጽእ Vår Jesus ska komma. ኣብ ደበና ክንቅበሎ ኢና Vi ska möta han i skyn. ኣብ ኣየራት ክንቅበሎ ኢና Vi ska möta honom i luften. ክንላዓል ኢና ካብ ምድሪ Och vi ska ryckas fram. እቲ ምልዓልና ድማ ኣዝዩ ቅጽበታዊ ምልዓል እዩ ከም ኳሕሰም ዓይኒ እዩ Och när vi rycks, det kommer som att blinka. Kommer gå ከምዚ fort. ሕጂ ዓይንኻ ቋሕ ትብሎ ሸፊንካ Så som att du blinkar en blink. ልክዕ ከምኡ ክርስቲያናት ሃንደበት ካብ ምድሪ ክንስወር ኢና Så kommer alla kristna ryckas upp på en gång. ሃንደበት ድማ ንርእስና ምስ ጎይታ ክንረኽባ ኢና Och helt plötsligt kommer vi finna oss själva bland Herren. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማይ ቆሮንጦስ 15 Första Korinthierbrevet kapitel 15. ከምዚ ኢሉ ኣሎ ካብ ጥቕሲ 51 Från vers 51. እነሆ ምስጢር ነግረኩም ኣለኹ ኩላትና ክንልወጥ እምበር ኩላትና ኣይክንድቅስን ኢና ብሓንሳእ ብቕጽበት ዓይኒ በቲ ናይ ድሕሪ ኩሉ መለኸት እቲ መለኸት ክንፋሕ እዩ እሞ እቶም ምዉታት ድማ ብዘይሓልፍ ክትንስኡ እዮም ንሕና እውን ክንልወጥ ኢና ማለት እዚ ሓላፊ ዘይሓልፍ ክለብስ ይግብኦ እዩ እሞ እዚ መዋት ከዓ ዘይመውት ክለብስ ይግብኦ እዩ ኢሉ Så från vers 51 står det: Se, jag säger er en hemlighet. Vi ska inte alla insomna, men vi ska alla förvandlas. I ett nu, på ett ögonblick, vid den sista basunens ljud. Basunen ska ljuda och de döda uppstå odödliga och vi ska förvandlas. ቀፂሉ ከምዚ ኢሉ እዚ ሓላፊ ዘይሓልፍ ምስ ለበሰ እዚ መዋት ዘይመወት ምስ ለበሰ ሽዑ እቲ ጽሑፍ ሞት ብዓወት ተዋሕጠ ዝብሎ ቃል ክፍጸም እዩ ወሞት ኣበይ ኣሎ ብልሕኻ ኣታሲኡልካ ኣበይ ኣሎ ዓወትካ ብልሒ ሞት ሓጢኣት እዩ ሓይላ ሓጢኣት ሕጊ እዩ ግናኸ ነቲ ብጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ገይሩ ዓወት ዝሃበና ኣምላኽ ስብሓት ይኹኖ ስለዚ ፍቑራት ኣሕዋተይ ጻዕርኹም ብጎይታ ከንቱ ከም ዘይኮነ ፈሊጥኩም ብዕዮ ጎይታ ጽኑዓትን ዘይትናቐነቑን ኩሉ ግዜ ዕዙዛት ኩኑ ይብል Så från vers 53 fortsättning står det: Detta förgängliga måste kläs i oförgänglighet och detta dödliga kläs i odödlighet. Men när det förgängliga är klätt i oförgängligt och det dödliga klätt i odödlighet, då uppfylls det ord som står skrivet: Döden är uppslukad i seger. Du död, var är din seger? Du död, var är din udd? Döden udd är synden. Och syndens makt kommer av lagen. Men Gud tack vare tack som ger oss seger genom vår Herre Jesus Kristus. Stå därför fasta och orubbliga mina älskade bröder och arbeta alltid hängivet för Herren. Ni vet ju att er möda i Herren är inte förgäves. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለዓለም ጎይታ እዩ ሪኢኹም እቲ ምውሳድና እቲ ምልዋጥና እቲ ምቕያርና ሲ ብቕጽበት ዓይኒ ኢልዎ Ser ni vår förändring, vår uppryckelse ska ske med ett ögonblick. ዳስ ዋይ ኩሉ ግዜ ንጎይታ ዝተዳለና ክንከውን ኣለና Därför behöver vi alltid vara redo. ምክንያቱ ኣይዳልወካኒ ግዜ ሂበካኒ እቲ ናይ ምኻድ ግዜ För när vi ska ryckas upp, du kommer inte få tid för att tänka. ብቕጽበት ኢኻ ትኸይድ Det sker på en gång. ስለዚ ብቕጽበት ዓይኒ ብዋሰም ዓይኒ ኢና ክንወጥ Därför kommer vi förvandlas med ett ögonblick. ኩሉ ነገር ከም ስትሪእዎ ዘለኹም ድምርዖ እንዳተመርዖ ድሰርሕ እንዳሰርሐ ደገልግል እንዳገልገለ ዕቅድ ደውፅእ ዕቅድ እንዳውፅአ ሽዑ ይሃበን ክገብር Allt som ni ser i nu dags när folk gifter sig, när folk jobbar, när folk går till jobbet, det kommer att ske i den stunden med ett ögonblick. መጽሓፍ ቅዱስ ልክዕ ከምቲ ናይ ማያት ነው ሂሉ እዩ Och Guds ord säger exakt så som det var i Noas dagar. ከምቲ ማይ ኣይሂ ማለት እዩ Så som när det var floden som kom. ማይ ክመጽእ ከሎ ኩሎም ተኣታተው ነይሮም ድሰኽሩ ነይሮም ዓብዱ ነይሮም ኖህ ግን መርከቡ ሰርሕ ነይሩ Så när Noas flod skulle komma, folket gifte sig, de som arbetade, de gjorde allt, men Noa arbetade. ኩሎም ኣለና እንዳበሉ ከለው ማይ መጽኡ När alla sa vi finns, det var då allt floden kom. ናይ ኖህ መርከብ ግን ከይዳ Men Noas ark flötte på. ልክዕ ከምኡ ድማ ድምርዖ እንዳተመርዖ ድሰርሕ እንዳሰርሐ ድቕልድ እንዳቐለደ ድፃወት እንዳተፃወተ ንጎይታ ድስዕብ ከዓ ንጎይታ እንዳሰዓበ ጎይታ ክመጽእ እዩ Och exakt på samma sätt, de som gifter sig kommer gifta sig, de som skojar kommer skoja, de som arbetar, de som leker och de som tjänar Herren i sin tjänande till Herren komma. ስለዚ እቶም ብጎይታ ዘለኹም እንኳ ሓጎሰኩም ንጎይታ ተዳልውሉ እቶም ብጎይታ ደይልኹም ግን ሎሚ ኣማዓልቲ ምድሓን ናብ ጎይታ ምጽኡ Så för er som är i Herren, stort grattis till er. Fortsätt vara redo inför Herrens återkomst. Men för er som inte är i Herren, idag är dagen för frälsningen. Ta emot Herren. ምክንያቱ ልክዕ ቅዱሳን ካብዚ ምድሪ ዝምስከድና መከራ ምድሪ ክጅምር እዩ Och
Och det är för att exakt i den stunden alla Guds heliga, när de lyfts upp, när de rycks upp, då kommer svåra tider komma i denna jorden. Men vi kommer inte stanna i det lidelse. Innan det lidelse kommer vi bli upp. Guds frid.